Hej. Jag tänkte börja en ny kanal här. Så att jag tänkte att det blir väldigt, väldigt bra om jag kan börja en helt ny kanal här. Så att jag kan hoppas om ni kunde like och prenumerera så får jag hjälpa. Men nu ska vi skjuta på stället. Men jag gör det, jag tycker det är kul och det kommer förmodligen, jag har en GoPro så jag kommer förmodligen köra, filma lite mer sen om hockey. Det här är sista omgången. Tack för idag.